Hallå! Hej och välkomna till en sån underbar och regnig dag som vi har haft idag. Onsdag nu. Onsdag den, vad blir det? Ja, 15 va? Ja, onsdag den 15, ja. Klockan 6. Och vi är tillbaka, My Little Podcast Sweden. Samma tid, Samma kanal, som alltid. Hej och välkomna ska ni vara allihopa som lyssnar idag. Hur är läget? Som sagt, vi hoppas ni har haft en underbar vecka. Vi är tillbaka med nya spännande saker och äventyr. Ja, det kan man kalla det. Mm. Äventyr i serievärlden. Exakt. Med andra ord, idag så ska vi prata faktiskt om det nya kapitlet Castle Sweet Castle. Exakt. Med andra ord. Avsnitt 3. Exakt. Där vi kan börja lite med först. Faktiskt är det att vår vän som håller i Trotholm skulle behöva ha er hjälp. Nämligen väldigt mycket av er hjälp. Och det skulle vara jättesnällt av er och faktiskt hjälpa honom. Och det är för att nå upp till sitt mål. Så vi har länkat här nedanför 3 stycken så kallade länkar. Så ni kan komma in och skänka pengar till dem. Med andra ord. Deras Indiegogo och deras hemsida. Ja. Och köp gärna deras biljetter också. Inte alls dyra. 200 kronor styck. Jag lovar er, ni kommer få en upplevelse för livet. Speciellt om ni har som idol Michelle Creeber. För vad jag har hört enligt ryktesväg så ska hon komma på besök. Vad jag har hört enligt ryktesväg. Men som sagt, det kanske blir av, kanske inte blir av. Men oavsett blir det av. Men vad vi har hört, för att det ska kunna bli av så måste de ju ha de här pengarna. Precis. Och ja, om ni är ett stort Michelle Creeber-fan och även ett jättestort fan av MLP, My Little Pony Friendship is Magic, så skulle vi önska er att ni verkligen går in och skänker en slant. Antingen köper biljett eller bara skänker pengar. Eller gör både och. Precis. Så skulle vi vara ännu gladare. Precis. Som sagt, det beror på hur mycket ni känner. 200 spänn, det är ändå bara 200 spänn och du får ett minne för livet. Men innan vi säger för mycket här, ja. Så 200 kronor, om jag inte är helt ute och cyklar, så är det nog bara för konserten. Sen inträde och konsert var lite det där. Ja, jo, Men då från 200 kronor uppåt. Exakt. Om jag inte minns fel. Exakt, men ändå. Kom igen. Minnen för livet, kom igen. Är det inte värt pengarna? Så jag hade kostat en 500-ring. Det är ju värt pengarna liksom. Kom igen, du får en minne för livet liksom. Och du kanske får möjligheten att även träffa din största idol, Michelle Creeber. Kanske, vad vet jag? Kanske. Men i alla fall, gå in och check in Trotholm 2015. Gå in gärna på deras hemsida. De heter trotholm.eu. Om ni som sagt vill skänka pengar där, så gå in på deras Indiegogo med punkt. Det finns en länk här nere. Ja, det finns en länk här nere som sagt. Men i alla fall, gå in gärna på de sidorna och så. Men nu ska jag sluta babbla och göra reklam, tänkte jag säga. Men nu ska vi faktiskt göra så att nu ska vi faktiskt gå till det här som faktiskt är hela poängen med det här. Och det är faktiskt där Trotholm är ju poängen också för sig. Men vi kan prata om Castle Sweet Castle. Avsnittet som var i lördags den 11 april. Exakt. Eller som vi säger på svenska, Sweet Home Sweet Home. Ljuva hem. Ja, just det, Ljuva hem. Ja. Men i alla fall, Castle Sweet Castle. Det är alltså, enligt mina uppgifter så är det från säsong 5. Det är säsongsavsnitt 3. Och det är 94 av alla. Exakt. Som har faktiskt released. Eller släppts. Och det släpptes ju 11 april här. Ja. Och jag har hört nu från ryktesväg att de ändå ska göra ända upp till avsnitt 100. Episod 100 alltså.
Det kommer säkert komma upp under den här säsongen. Oh ja. Det Så tror jag det- också. Men i alla fall. Casa Sweet Casa. It's the third episode. Det behöver vi inte läsa igen. Vi kan läsa det här istället. Summary. After finding out Princess Twilight been avoiding her castle, her friend tried to make it feel more like home. Men summary. We go to summary. Yes. Stealing a Fluttershy. Stalling. Yeah, I know. I said it wrong. Sorry. Stalling at Fluttershy. Twilight cleaning Angel a little too well. At Fluttershy cottage, Twilight Sparkle helps her friend bath their animals, covered in mud from their hard work. Fluttershy and Twilight on her way to take her own bath at her castle. Twilight quietly asks if any other animal needs cleaning, but Fluttershy says no. Instead, he pushes Angel into the mud, making herself an excuse to stay and give him another bath. Twilight ends up spending hours at Fluttershy cottage, cleaning Angel. Fluttershy wants to rest up for the pancake breakfast the next day and say Twilight need to get the castle ready. Twilight insists that the castle is fine and flies off to help Pinkie Pie with the pancake. Avoiding the castle. I've been avoiding this place. The next day, the main six have a pancake breakfast together in the dining hall of Twilight's castle. However, a messy-looking Twilight sleeps through the meal, having spent the whole previous evening preparing pancakes with Pinkie Pie. The other ponies have also taken notice of Twilight's recent odd behavior, helping Applejack dig more tree plots than necessary at Sweet Apple Acres, spending an entire afternoon helping Rarity organize a single gem drawer at Carousel Boutique, and racing Rainbow Dash over and over, no matter how many times she'd lost. When Twilight wakes up from her sleep, her friends ask her what's going on. Twilight explains that she's been avoiding her castle because it's too big, cold, and empty for her to feel like home. Rarity suggests redecorating and even proposes that her friends will do it for her while she spends a relaxing day at the Ponyville Spa. Spike enters, having woken up late for the pancake breakfast, and agrees to take Twilight to the spa. Making renovation. Twilight's friend decorate the castle. The rest of the main six spend the afternoon decorating Twilight's castle in various ways to the tune of the Lightning Heart song. Applejack decor with craze of apples, hay bowls, and flower gardens. Fluttershy introduces a variety of animals to keep Twilight company. Piggy put up balloons and hiding several party cannons in the castle interior. Rainbow Dash put up Wonderbolts memorabilia and Daring Do posters. And Rare put up cartons and banners embedded with gemstone. With questionable results. Maybe. I'm sorry, I'm not good on English. It's fine. Yeah. But by the time the pony finished decoring, the crew room alone is a cluttered mishmash of knickknacks. Spike's briefly returns and immediately regarding the remodeling as a complete mess. With Twilight still having her spa day, Rarity tells Spike to stall for time and keep her away from the castle until sundown. Twilight's day out. Spike returns to Twilight at the spa. Before Twilight can leave to go back to the castle, Sorry about that. Yeah. Spike stalls by suggesting massages. While Twilight has a normal massage, Spike
inadvertently accepts a much firmer massage from Bach Biceps. Back at the castle, Twilight's friends begin to argue about which decorations to remove. Twilight and Spike return to the Golden Oak Library is under a picture. After Twilight and Spike's massages, Spike suggests that they take the scenic route back to the castle. They pass by the blackened remains of the Golden Oak Library and fondly think back on the memories they made while living there. To cheer Spike up, Twilight asks if he wants to add anything to the castle to make it feel more like his home too. Spike thinks of another way to stall for time and says he wants a new bed. Meanwhile, as Twilight's friends continue removing the throne room's clutter, they end up returning it back to the way it was before they started. With sunset quickly approaching, the ponies struggle to think of another way to make the castle feel like a home. They realize that they had been decorating as they would their own homes instead of Twilight's home. As they ponder on what Twilight loved about living at the library, Applejack gets an idea. Honoring the library. Twilight friend about to imicles the something. In Devonport calls and Surface story, Spike bros for a new bed. And Twilight begins to lose patience. Meanwhile, as they sing a reprise of the earlier song, Albrecht and Fluttershy dig up the ground around the library, while Rarity, Pinkie Pie and Rainbow Dash buy decorative gems, eventually hanging something up in the castle room. I wonder why. Sometime later, Twilight and Spike finally return to the castle, where the other ponies greet them. At first it appears that Twilight's friends have made no change to the castle, but Applejack say what truly make home feel like home isn't what it looks like, but the memories you make there. Twilight is ready to make new memories in her new castle. With that in mind, the ponies made a challenge out of the library's roots, decorating it with gems and hang it in the true room. Each gem on the chandelier depicts a memorable moment of Twilight's life in Ponyville. Twilight is moved to tears by the gesture and ready to make new memories in the castle. The main six and Spike celebrate with a lavish cake Pinkie Pie made and share in the newly refreshed dining hall, where Twilight friends add to still adding a little floor of their own to each other room in the castle, much to everyone's amusement. Och där hade vi sammanfattningen av avsnittet helt enkelt. Ja. Ja, som ni kunde höra så var inte jag så jättebra på engelska. Du gör det förstådd i alla fall. Men jag gör mitt bästa och försöker göra mitt bästa. Jag tycker det går bra. Och det har blivit bättre i alla fall. Sen vi börjar. Det går framåt. Ja, men inte bakåt. Nej, absolut inte bakåt. Nej, man blir ju bara bättre och bättre desto mer man fortsätter. Precis. Övning är färdighet. Det är sagt. Och som sagt, vi har ju startat ett samarbete nu med Trotholm. Vi har ju även startat nu ett samarbete med lite Bronies. Vi har även, om man kan kalla det, samarbete med Meetup i Väring. Ja, absolut. Bronicon Väring, vet du. Exakt. Så man skulle ju kunna kalla det samarbete där med. Ja. Som sagt, och vi har ju vår Facebook-sida så ni kan gå in. Ni söker bara på MLP-SWE, det vill säga SWE. Så får ni upp vår sida på Facebook. Annars så söker ni på My Little Podcast Sweden.
Och glöm inte nu att det måste vara på engelska när ni skriver Sverige. Sweden med SWEDEN. Visserligen vi bara kör just i Sverige just nu, men det är ifall man känner att vi skulle vilja gå längre further out. Exactly. Men man kommer ihåg det när ni skriver in. Det är antingen MLP-SWE eller My Little Podcast Sweden. Glöm inte det där lilla strecket emellan bara. Nej, precis. Den är väldigt, väldigt viktig. Man tror inte det, men gör ni inte det strecket så kommer du få upp allt annat, men inte våran sida. Men det further ado. Vi kommer ta quotesen. Quotes. Exakt. Det vill säga, med andra ord, vi kommer de har plockat ut lite linjer här ifrån avsnittet som vi kommer att läsa. Manus typ. Ett litet manus, men fast ändå inte. Citat kan man säga. Exakt. Så vi kan väl börja med Pinkie Pie och Twilight. I win! I'm pancake. Awake. Twilight, Rarity och Pinkie Pie. Yeah. Vem ska köra vad då? Yeah. I've been thinking I know it's so silly, but I've been avoiding this place. Why in a question would you want to avoid such a gorgeous castle? Yeah, sure do. Yeah, this place has everything. Big tall ceilings that make you feel tiny, shiny new floors that are cold to the touch, and it even has long empty hallways. Always. Mm-hmm. Okay, I get it. Rainbow Dash, Fluttershy, Rarity, Applejack, and Pinkie Pie. Oh, even Spy. We can take it. We can start with Rainbow Dash. And Fluttershy, I love that you brought so many animals. Are these your trophies? I prefer to think of them as every pony's trophy, but with my name permanently etched onto them. my Applejack, bringing the outdoors inside. It's earthy. What a lovely touch. Are these cloaks vintage? Nope. Oh, take you. Nope. Just old. I like your sparkly window doohickeys, which are... Why, they're just swell. No one said anything about my hiding confetti cannon. Oh, right. They are hiding. Hey, guys. How do my claws look? Sweet Celestia! Aloha. Baldy Bigs Up. Aloha. Twilight Sparkle. No. Aloha and Bugs Bigs Up. Did somebody order my shirts? Crash. Yeah! Let's do this! Little dragon! Oh, I hate when he does that. Twilight Spike. Oh, what are you doing? I just thought of what I want. Oh, okay. What is it? It's, I want, I kind of need a bed. I thought you said you sleep like a baby in the castle. Everybody knows babies are terrible sleepers. Yeah. Rarity and Rainbow Dash. Nothing is cluttering the castle. You're right. There's literally nothing cluttering this castle. Abby and Fluttershy and Pinkie Pie. She said it herself. If anybody should be able to make her feel comfortable in her new home, it's us. If we can't do it, then Twilight would be stuck living in the castle that make her feel sad. Wow, Fluttershy, I didn't know you could be loud enough to echo. Applejack, Fluttershy, Rainbow Dash, and Rarity, and Pinkie Pie. Come on, Joel. We just need to think about Twilight.
What was it she loved about living in the Golden Oak Library? Oh, everything. The book, the smell of book, the joy she felt from organizing books. Remember the time I crashed in all the books attempting my Sonic Rainbow? After you guys just cleaning up? That was a good time. Yeah, for you, maybe. Oh, and Applejack, remember when we were stuck having a sleepover there? That turned out to be so fun! Remember the time it got blown up to smithereens? Wait, no, that was the worst. Applejack and Rarity. What really makes home feel like home isn't what it looks like. It's the memories you make when you're there. So we made something that celebrate the memories where we have made with you since you moved to Ponyville. And that was it. Det var allt, helt enkelt. Det var allt. Det var det hela. Ja, som ni kanske har redan upptäckt så är inte vi voice-aktörer. Nej. Och har ni inte märkt det, då vet jag inte vart ni har varit gömda. Med andra ord. Eller varför inte ni har lyssnat tidigare på oss. Something. Ja, exakt. What? Okej. Ja. Men i alla fall, det var då Castle Living in the Castle. Eller nu Castle, Sweet Castle. Ja, så det var så det hette. Sweet Castle. Castle, Sweet Castles. Yay! Ja. Yay, jag fick ett. Men i alla fall. Eller Sweet Home, Sweet Home. Precis. Så var det. Hem. Men i alla fall, vi önskar som sagt att ni har haft en trevlig, underbar dag. Idag. Det är inte slut än. Nej, jag tänkte inte säga att det var slut än. Nej, bra. Men jag vill bara säga, jag hoppas att ni har haft en underbar dag idag. Som idag. Ja. Vi kommer att prata lite mer om avsnittet. Nämligen om vad vi tyckte. Om det. Vi kommer även att prata lite mer om den storyn vi läser. Story reading. Ja, det vill säga den unga prinsen. Eller som vi i det här fallet, the young prince. Efter det så kommer vi nog köra lite mer musik. Och börja runda av. Och sen runda av, ja. Men innan vi börjar med allting så kör vi lite musik innan. Ja, det tycker jag låter som en bra idé. Men innan vi kör musiken så vill jag bara säga det att det skulle vara jättesnällt om ni kunde typ skicka ut någon feedback eller som sagt chatta med oss under tiden. Precis. För som sagt, vi svarar på era frågor. Om ni nu lyssnar på det här live, vill jag säga. Ja. Annars så får ni skriva en kommentar nere på Facebook eller vart ni nu lyssnar på det via YouTube. Skriv gärna på vår Facebook-sida. För jag är inne nämligen dagligen och jag är K. Jag är inne dagligen på Twitter. Så vill ni ha ett tag i VH så är det Twitter. Och vill ni ha tag i mig, K, så är det Facebook. Allt som har med data och sånt att göra säger jag redan nu innan. Så kan ni inte kontakta mig via Facebook. Talk to me. Då ska ni prata med han som läser om Arnold Schwarzenegger. Not you, it's me. Ja, exakt. Då kan ni prata med min tekniker här. Det vill säga VH. Exakt. Och honom får ni ta lättast via Twitter. Men är det så att ni inte hittar honom där via Twitter. Även via mailen. Den är också inne på dagen. Ja, exakt. Även via mailen. Men är det så att ni inte hittar honom där. Och verkligen vill ha ett svar på en fråga. Då kan ni ställa dem till mig. Jag är inte helt omöjlig att få tag i honom. Och så ställa frågan till honom. Jag får hoppas att jag är vaken bara så du kan få tag i mig. Nej, jag ska inte prata om sånt. Men nej, inte så. Men jag menar liksom, om de inte får tag i dig men får tag i mig, så är inte jag omöjlig att skicka vidare frågan till dig. Precis, vidarebefordra mellan parterna så att säga. Ja. Och är det så att ni inte får tag i mig men ni får tag i min kollega och har frågan till mig, så gör han exakt samma sak. Precis. Och som sagt, vi kommer att försöka svara på era frågor så fort som möjligt.
Men varför det kommer att ta lite lång tid, det kan vara för att vi vill ge varje person ett personligt svar och inget datoriserat svar. Nej, inga autosvar. Exakt. Vi anser du är lika mycket värd som oss och då förtjänar du lika mycket värd i svar från oss. Så där har du varför vi jobbar som vi jobbar. Nu ska vi köra en låt. Av denna låt. Och sen så ska vi prata om avsnittet. Igen. Synpunkter och sånt där grejer. Så ha en good listening time.
Hej och välkomna! Hej och välkomna igen och tillbaka. Hoppas ni njöt av Manifestation. Som vanligt. Som vanligt, ja. Måste Tyvärr. börja hitta annan musik snart. Men det löser sig. Vi är ledsna för att vi inte har gjort det. Tyvärr så har vi bara tillgång till en dator just nu för min är kaputt. Ja, och tyvärr så är det min dator och den är tyvärr så att den är egentligen en privat dator. Jo. Så jag kan inte ladda ner så mycket musik på den som jag skulle vilja. Nej. För att det är olagligt att ladda ner. Absolut. Så där höll vi inte på med. Nej. Här köper vi musiken om det är så vi kan använda musiken. Ja, absolut. Jo, för de här har vi ju köpt. Ja, jag menar det liksom. Så att, vi höll inte på med en nedladdning alls i huvudtaget. Vilket är absolut inte okej att man gör. Nej, absolut inte. Det är högst förbjudet. Ja, men på tal om annat. Det är ingenting vi står för här. Nej men allvarligt. Det gör vi faktiskt inte. Vi står inte för att ni laddar ner musik faktiskt, ärligt talat. Det är upp till en själv. Exakt. Men som sagt, tänk på artisterna som gör musiken faktiskt, ärligt talat. Tänk Precis. på dem. För det är deras levebröd nämligen. Det skulle vara om någon tog ditt jobb ifrån dig. Eller att du inte får betalt för att du gör för det du gör. Precis. Det skulle inte vara så jävla roligt. Det skulle inte vara så roligt. Ha? What do you say? What? Men i alla fall, nu kan vi prata om Sweet Castle. Eller som jag säger, Sweet Home. Sweet home. Ja, I men wanna go det är vad jag säger. I wanna go home. I'm gonna go home. Men i alla fall, jag frågar min tekniker-nörd här. Vad tyckte han om avsnittet? Jag tyckte det var mycket roligt i. Mycket humor. Speciellt i början när Twilight vaknar och höll på nästan gappa ihjäl mig och skrattar. En pancake! Va? Jaha, är du pannkaka? Just det visste jag inte. Så har du pannkaka i hornet där. Ja. Ja. Och sen var det ju även det där med... Det märkte jag faktiskt, det måste jag säga nu. Det märkte jag inte nu förrän andra gången jag tittar på det nu idag här. När de är och ska få massagen. Ja. Så såg inte jag att han pekade ut någonting där, Spike, i den där almanackan. Ja, eller inte almanacka, vad heter det? Broschyren där. Broschyren, just det. Broschyren Tack så mycket. Thank you. I alla fall pekade ut i broschyren att han vill ha en så här extra djup deep tissue massage. Strong massage liksom. Och så sa jag jag tror jag nöjer mig med en vanlig massage, men kör på det. Och sen så mitt från ingenstans kommer bulk bicep och vräker ner väggen, va. Yeah! Kommer han och bär bort han mellan sina bröstmuskler. Kom here, dragon. Det är ju då Aloha där hon bara I hate when they do that. Man har faktiskt aldrig hört henne prata förut. Nej, man har faktiskt inte gjort det då. Man har inte det. Nej. Det var du som pratade skötska och inte jag det. Jag pratar ju så här vanligt. Nej, du bredde på att med det. Ja, men det tänker jag inte på. Och du säger att jag inte blir på skötskande. Vad då då? Nej, det var skämt att säga det. Fortsätt. Ja, absolut. Det var ju... Nu tappar jag bort mig för det. Ja, det var med Aloha. Alltså det var lite uppfriskande att se henne få lite manus där. Ja, faktiskt. Och det roliga var det. Man tänker på By Bicep när han är med i Rainbow Falls. När han är med och kickar hela tiden. Och så visar han att han jobbar som massör på deras spa liksom. Han är med i Kul Marcus Saders. Och då när de har dragkampgrejen där. Hjälpte de i alla fall. Ja, exakt. Och blir skiträdd för en fjäril. Som sagt, Rainbow Falls. När de tränar till Questler-gamen där. Och liksom att han kan ha de kläderna då som Fladdish har gjort. Alltså det betyder liksom om man kan kolla på honom lite där. Om man ändå kollar på han är liksom det här muskelbitna killen liksom. Det är, ja, jag tror jag vet var du kommer där. Lite referens mot Dusty Cat kanske, va? Ja, jag tror faktiskt det. Var lite. det själv? Ja, men allvarligt. Ja, men jag tror faktiskt det. För liksom, jag menar, bara för att du är stor och muskelbit, det var alla andra tror om det är skit i vad de tror. Du är den du är, liksom. Precis. Gillar du
spela med muffin på dina muskler. Men gör det då. Gillar du lite så här, lite utstående kläder på dig? Men ha det. Jag ska rätta det jag sa förut. Det behöver kanske inte vara en referens mot Dusty Cat, men som personlighet. Ja. Alltså, strunt i vad andra tycker. Vad den du är. För man kollar liksom på lite på honom. Han är stor, han är biffig, han har världens små vingar. Men om man kollar på lite komedi som de har gjort med han, då är det en speciell som väldigt rör och väldigt mycket feeling i. Det är när Scootaloo tittar upp och ser liksom de i hennes ålder flyger. Och helt plötsligt kommer ett stort boom. Och från det här molnet då som blir det här boomet, då kommer han fram. Big Bipes med sina små tana vingar och släpper ner en lapp. Där det står, kan jag så kan du. Och då visar det att då är han exakt likadan som Scootaloo. Står på en skoter och kollar uppåt. Är det från någon så här, vad heter det? Serie? Nej. Det är en liten bit bara, så är det någon som har gjort en vad heter comic strip kan man säga. Precis. Men i alla fall, den är väldigt rörande. Och det visar sig, hur liten du än är så kan du alltid klara dig. Alltså det vill säga, du ger inte upp. Har du en dröm så ge inte upp, du kan nå den. Precis. Ja, kanske inte riktigt det här med att du kan flyga för egen kraftmaskin kanske. Ja, inte vi i alla fall. Men du kan aldrig ge upp och nå din dröm om man säger så. Om du inte vill bli pilot kanske, då är det ju det som är... Det beror lite på lite hur du har med hälsa och allt det där. Ja, precis. Och syn, men det är ju andra faktorer då som gör det. Det är ju inte att du ger upp. Nej, precis. Det är ju andra faktorer som gör det då. Men, moving on här med avsnittet. Det också... Ursäkta för sidospåret. Det är lugnt. Det är det som fyller ut. Det är nice. Ja. Det är nice. Sorry. Kanske inte skulle gjort det medan du drack kanske. Ja, tack för att du försöker döda mig i direktsändning här. Tack. I alla fall. Och munkagötte. Munkagötte. Nej då, du säger det med dialekter här. Ja, avsnittet där med det som jag också tycker med sången de hade där i. Ja. Den glömde jag. Den hette ju Something Feel Like Home, Make It Feel Like Home, tror jag det stod i den där Wikia-sidan. Ja, jag tror det. Jag kan kolla. Men hur som helst, den låten jag tycker den var riktigt bra. Dock det är lite off med Ashley Balls röst måste jag säga, men det kan ju vara en dålig dag. Det kan ju vara att det kommer kanske lite hes, kanske någonting. Ja, men frågan är ju om det är verkligen Ashley Balls som sjunger. Jag tycker det låter som det. Jag ska inte säga någonting, men jag tycker det låter som det. Och nu börjar du byta till skånska helt plötsligt. Skånska? Nej, vad pratar du om? Jag pratar inte skånska. Du byter dialekt i alla fall. Utan att du tänker på det. Ja, det kanske jag gör. Men i alla fall, vi kan kolla här, för jag har det faktiskt uppe här nu. Upp lite. Lugn. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jaha, där. Så. Sång, vad står det? Sång. Make this castle at home. Så var det. Just det. Vad heter den? Ja, för den låten tyckte jag var passade in riktigt bra med det de höll på med. Det brukar det göra med visserligen. Det var skön med alla sånger de brukar ha. Det som jag tycker med alla Daniel Ingrams låtar, han får till det så bra med alla olika stämmor som med i. Ja, men absolut alltså. I'm shy. Okej, vi kan inte dra upp den nu. Nej, det tar för då kommer vi hålla på hela kvällen. Ja, det tar vi till några avsnitt. Ja. Nej, men alltså precis som du säger, det här med Daniel Ingram när han gör musiken, han får det att funka så jävla bra. Det är lätt att sjunga karaoke till det som vi har testat med My Little Karaoke. Jag tror det till och med kommit upp en ny uppdatering på den nu. Förhoppningsvis snart i alla fall. Ja, eller så har det gjort det. Vi får se. Men som sagt, hans musik, det är bra. Det är familjevänligt. Det är barnvänligt. Så barn kan sjunga med.
Ja, men alltså han får ihop det på så bra sätt så att det är liksom, det är svårt att göra musik idag. Det är svårt att få folk liksom, att få det fastna i huvudet liksom på en. Alltså det fastnar så, men alltså få folk att vilja sjunga med och känna sig glad. Som, jag kan ta Pinkie Pie sång till exempel, Smile, Smile, Smile. Den skulle ha varit jättesvår annars. Men han fick den så förenklad och så att det liksom var som att rida på en våg hela vägen. Vi kan ta Apple to the Core. Det är min favorit. Ja, nej, det är inte Apple to the Core. Min ja, men det är faktiskt Raise the Barn som är ju din också. Ja, mina 2 favoriter. Ja, det är på grund av Apple-jack där. Ja. Men man kan ta det liksom, Apple to the Core, det är också den här liksom med Granny Smith, Apple Bloom, B. McIntosh, Pinkie Pie och såklart, självklart Applejack. Och liksom alla de stämmorna passar ihop så bra och alla kan sjunga med. Visserligen, du behöver inte kunna sångerna till 100%. Men alla ändå fattar vad du sjunger. Eller förstår vad du sjunger. Sen såklart, sen finns det ju de när de fick på svenska, engelska, ryska, tyska, och vad det nu är. Japanska, norska. Vad var ditt favoritspråk? Mitt favoritspråk? Ja, det är ju... Latino, va? Ja, det är... Jag har inte hört på några andra. Den enda som är favorit med latino, det är Winter Wrap-Up. Ja. Det är ju latinamerikanskt. Men det finns på latinamerikanskt i alla fall. Ja, precis. Det var det gick jag ville komma. Så det finns på väldigt många språk. I princip alla. Exakt. Världsomnämning. Och jag var lite ärlig. My Little Pony är faktiskt den enda serien som har blivit så stor. Sug in det ett tag när jag säger så. Nej, men alltså den har ju växt. Jag har inte varit med så jättelänge i fandomen, men alltså nej. Den har ju växt ofantligt. Det är ju alltså conventions som är dedikerade till fandomen liksom överallt i hela världen. Och vi kan ha ett här i vårt lilla land som vi kallar för Sverige. Så att ja, det har blivit jäkligt stort. Finns ju i Finland, Crystal Faircon. Ja, vi har ju Norge. Ja. I Oslo har vi. Och vi har ju Tyskland. Jag kommer inte ihåg vad det heter i Oslo faktiskt. Nej. Jag vet att det finns där. Vi har i Tyskland, vet jag att vi har. Holland vet vi definitivt att vi har. Sen kommer jag inte ihåg om det var någonting i England, men det finns ju ett par stycken i USA, kan man ju säga. Ett par? Kan jag säga Broniecon, Fiesta Equestria. Vi har Babscon. Nightmare Night. Ja. Nightmare Nights och allt massor. Ja, om man säger så här, vi har så många i USA så det, skulle man gå på alla de konen så har du så att det räcker att bli över en hel sommar. Exakt. Och du kommer inte kunna gå på alla på en sommar, för då skulle du vara ganska bankrutt och du skulle ha sett väldigt lite av landet då. Om man bor i USA så skulle det kunna gå. För det bara kolla på vad heter han? Ace Respect till exempel. Oh. Men om man kommer som turist utifrån, då blir det lite knapert om man ska ta med sig reskassa och grejer och hålla på och åka fram och tillbaka. Ja, för du får ju inte ta med dig hur mycket som helst. Nej. Och sen, man får inte vara där hur länge som helst heller. Om du inte har visum först. Nej. Så det är där. Som sagt, vi kommer försöka, inte i år och kanske möjligtvis inte nästa år, men åren hade på att försöka att ta till USA. Och försöka göra program även därifrån. Om vi får, vill säga. Annars så kommer vi ta bilder. Och så kommer vi att lägga ut dem på vår då hemsida. Som vi kommer ha då. Förhoppningsvis. Ja. Nej, men den kommer nog vara igång innan slutet på det här året. Det tror jag absolut. Ja. Och vi kommer även lägga ut dem på vår Facebook-sida. Och förhoppningsvis kommer vi kunna sända ut den så att den blir som mer, att ni får ut den ut i vår vida värld där ute. Vida landet och sen kanske lite till. Men tillbaka till avsnittet. Vad var det mer du tyckte? Ja, det var ju i slutet där med när de bestämde sig för att fixa det där med trärötterna. Det var fils.
Ja, jo. Så jag tycker det var ett bra avsnitt. Men där bevisar ju också faktiskt en grej till. Vänskapen. Att nu kan vi inte säga att det var ju Fluttershy förtjänst att de fick upp de här minnena. Men om man tänker riktigt noga, är du en riktigt bra vän så vet du vad din vän gillar. Vi kan ta jag och min vän här som har podcasten här ihop. Han gillar, vad var det nu? Bilar, musik, hålla på med datorer. Precis. Han gillar Applejack som jag aldrig trodde han skulle kunna börja gilla. Tills jag fick in på det här spåret. Nej. Men om man säger så här, han gillar grejer jag vet om att jag vet om att han gillar. Och han vet om grejer som jag vet som inte jag har en aning om att han vet att jag gillar. Nu var det väldigt jobbigt här. Men Det var lite rörigt. ja, om man säger så här. Han känner mig så pass väl så han vet vad jag gillar. Jag känner honom så pass väl så jag vet vad han gillar. På ett ungefär. Moving back now. Ja. Vad tyckte du om avsnittet? För det första, väldigt spännande. Med tanke på att det börjar ju som ett tråkigt, ursäkta att säga, men det börjar verkligen tråkigt, tycker jag. Då man får se när de står och tvättar alla djuren. Visst, du måste ju bada dina djur, absolut. Det måste du ju ta hand om djuren. Men det är nog första gången jag faktiskt hör i ett enda avsnitt när Twilight frågar, vad har vi några mera djur att tvätta? Och Fluttershy svarar, ja, det skulle vara vi två. Där kanske inte du tänkte på. Tänkte inte ens jag på. Sneaky där alltså. Det tänkte inte ens jag på. Nej, jag vill säga, hon indikerar där och visar till er yngre då, vill säga, att de är djur och inget annat. Det vill se, det är tecknat, men i vanlighet så är de djur. Andra ord. Precis. Och de måste ju också skötas. För det är roligt att rida på en häst om den är skitig och lortig. Jag måste säga det också innan vi går vidare. Jag har inte sett de här förut. Jag har ju dåligt minne, kan vara det. Men de som har skrivit manus och allting sånt där till det här avsnittet är alltså Joanna Lewis och Christine Sonko. Japp. De känner inte jag igen. Det är nämligen nya ritare. Det är det. Och skrivare. Ja. För de som hade det här innan My Little Pony, de har sålt det. Det var de jobbar väl på Hubvisa där? Ja. Är det sådär alltså? Ja. Okay. Ja. Det är därför. I see. Så hon som har rösten, eller hade rösten till Twilight, alltså sångrösten till Twilight, hon är nu en av aktörerna till rösterna av någon som är med i. Kan det vara Aloe kanske? Nej. Första avsnittet, om du kommer ihåg. Ja, see what you... Ja, det var väl hon då. Inte Kakan. Nej. Det är bakerskan. Nej. Huvud. Men hon som flög. Som Double Diamond säger something till. Dust Night... vad hette hon då? Night Glimmer. Night Glider. Bra, Night Glider. Just det. Hon var rösten nämligen till henne. Okej. Hon som gjorde alltså sångrösten förut till Twilight Sparkle. Där ser man. Ja. Men det är lite jag har fått för mina... The blast from the past here, fast vi tar vanliga avsnitt nu. Ja. Dubbelt i ett. Jag säger. Nu på My Little Podcast 2 igen. Nej, men med andra ord. Nej, jag tyckte det var faktiskt bra faktiskt att de liksom går fram där och säger liksom att de enda djuren som skulle vara kvar och tvättas är vi. Innan själva intro börjar. Visst, det är ganska smart drag ändå, för många glömmer ju det när hon säger and the children will be us. Och sen börjar introt direkt. Och sen vaknar man av att de sitter där till pannkakorna. Och Twilight sover. Och de bara, I'm pancake. Så ja, det var lite hilarious. Om man säger så. Om man kan vakna till det.
och vakna upp med en pannkaka i ansiktet. Eller vakna av att Pinky spottar ut en sked. För hon har råkat tappa någon sked i någon smet. Det är pannkakssmeten. Ja, kan jag fortsätta prata eller? Ja, gör det. Absolut. Jag håller på att kolla lite här bara på fanfiction-sidan. Ja. Ja, det mer tyckte om roligt. Ja, det är väldigt svårt att prata när du håller på sådär. Men ja, det jag tyckte var mer roligt, ja, det var väl sången. Det jag tyckte var annorlunda med sången, det var ju rösterna till de som sjöng faktiskt, om jag kan vara lite ärlig, till Rainbow Dash och till Applejack. Jag vet inte om, jag tror inte att det var till Rainbow Dash som Ashley Bolts sjöng till faktiskt, ärligt talat. För hon har så raspig röst, så Rainbow Dash. Men jag vet att de sjöng till Applejack, vet jag. Och nu kan inte jag säga att det inte är så, men jag tror inte, om jag kan vara lite ärlig, att det är Ashley Bolt som sjunger till Rainbow Dash. Jag tror inte det, men jag kan inte säga, jag kan få det osagt. Ja, det ska inte jag heller säga, men jag tror att det är det. Så det... Låter det få bli osagt. Vi får kolla upp det helt enkelt. Vi får kolla upp det. Vartefter. Annars tyckte jag faktiskt att allting var bra. Lite roligt med det här med hur Spy ska försöka undvika att Twilight går tillbaka hela tiden till det här slottet då. Och det är faktiskt, jag vet inte om man har sett det ofta, men när Spike blir känslig, alltså förstår du, känslomässig. För han var ju faktiskt känslig när han såg The Library i biblioteket igen. Och det är känsligt liksom att man försöker vara tuff hela tiden, man måste låta liksom släppa ut också. Så det är bra. Om jag bara får hoppa in där. På tal om Spike. Ja, det tyckte jag om i det här avsnittet när vi såg det första. Du menar första avsnittet? Nej, det här avsnittet. Ja, just det, när han kommer in i matsalen första gången och vaknar upp så här. Och då är frågan då, vad tror ni han hade? Som gjorde att min kompis här reagerade. Och det var riktigt roligt. Jag kan säga så här, hon gillar style väldigt mycket. Hon är väldigt högklassig av sig. Write in the comments below. Ja. Moving on. Fortsätt du med avsnittet då. Vad var det mer? Var det något annat du ogillade eller tyckte om? Alltså jag inte tyckte om så mycket. Det var ju där när de liksom skulle där göra ordning hennes rum. Eller slottet. De tänkte inte riktigt på Twilight där. Alltså, Nej. men om man tänker där liksom. Event, hennes hus, hennes slott. Är det inte mer än då att, ja men vänta nu, jag är här. Jag är i hennes hus. Jag kan göra det så att hon trivs. Bör man inte gå då för vännen hela tiden då, eller? Men jag förstår lite där vad de vill komma där med. För tänker du bara på hur du trivs hemma hos dig, då blir det automatiskt att du drar där till din kompis hus. Men alltså förstår du vad jag menar? Men när du väl kan börja tänka på vad är det min kompis egentligen gillar? Kommer över här till, ja men det är inte jag som bor här, det är min kompis. Då får du den här som de gjorde nu med det gamla biblioteket. Trädrötterna där. Va? Med trädrötterna. Ja. Och sen alla juveler som hänger ner. Det är lite roligt. Det har kommit en komik på det. Ja, det ska vi inte ta här. Nej. Men jag kan säga att den är väldigt rolig. Ja. Den är inte för grov. Så den tycker jag också är rolig. Jag säger så här, ni får leka med era egna tankar. Sen vet inte jag vad ni säger. Men man kan säga så här, Fluttershy och Rainbow Dash gosar lite. Vad? Gosar? Ja, jag vet inte vad du tänker, men jag tänker på gulligull. Men i alla fall, mer än så behöver jag inte säga. Och mer än så tänker jag inte säga. Var något mer att tillägga om avsnittet? Det var bra gjort, bra ritat. Bra sammanhang, bra tråd. Ja, jag vet inte riktigt mer.
Frågan är bara vad de kommer hitta på nu härnäst. Om man får se mer av slottet. Jag menar liksom, nu har du fått så tronsalen, nu har du fått så matsalen. Vad kommer mer? Kommer man få se köket, kommer man få se hennes sovrum. Alltså förstår du vad jag menar? För i gamla biblioteket fick du liksom se maten, rummet, köket. Du fick ju se hennes sovrum. Du fick ju se den här lilla korgen Spike sover i. Liksom det här, förstår du? Men i slottet har man ju bara släppt liksom visst det är väldigt tidigt att säga. Men än så länge har du ju bara sett tronrummet och matsalen. Men, det låter. Och vad skulle jag säga nu? Om man utgår från det första avsnittet, säsongspremiären, så längtar jag tills nästa avsnitt nu kommer, om de åker ut på något mer äventyr. Mer äventyr tror jag nog att de kommer att åka på. Det blir nog det tror jag nog. Men min fråga är det här. Kommer CMC få sina kuddemar den här säsongen? Watch this show and find out this season. Ett avsnitt jag vet, och det var den du spolade till mig. Säg ingenting. Nej. Men det var den du spoilade till mig. Den kommer jag inte spoila ut. Men vi vet inte vilket avsnitt det är. Nej, så där vi kan spoila den. För vi har faktiskt skrivit ut varning för spoilers. Ja. Så då får de skylla sig själva om de lyssnar. Så men det kommer vi inte göra. För vi vår vän här lyssnar. Ja, precis. Så det hoppar vi. Ja. Det enda som vi pratar om nu i det här avsnittet är ju avsnitt 3. Exakt. Men nu har vi kommit vidare. Nu har vi kommit så långt på den här timmen. Så nu är det storydags. Nej då. Jag tänkte säga storydags. What you doing there, Twilight? What? What you doing there, Twilight? I don't know. Men här kommer The Young Prince. Chapter 10. Love, Ponyville style. Börjar bra. Dusk was currently 14. He had grown from a little colt into a handsome young stallion. He wasn't aware of it, but he often turned the heads of mares his own age. At the moment, he was helping Dazzle and her parents set up for a fashion show. Nice of you to help, young prince, Orion smiled. He usually handled the administrational side of Carousel Boutique affairs, but wasn't averse to putting in some legwork when the situation demanded it. It's nothing, really, Dusk shrugged, as he used his magic to arrange some chairs. Just because I'm royalty doesn't mean I'm not up for some old-fashioned manual labor. So charitable, Orion chuckled. I can think of a certain prince who could learn a thing or two from you. Who? Dusk asked. I'm not at liberty to divulge, Orion declared. But I will say his name rhymes with Rueblood. Okay, ready, Dazzle called, having been trying on the dress she was going to wear while behind the curtain. As Dazzle emerged, Dusk's eyes widened, and his jaw dropped. She was wearing a silvery gown with gold trimmings, and stream of pearls hung around her neck. Her mane had changed from its usual ringlets to a single pink curtain flowing down the back sides of her neck. She wore makeup, but not much, just enough to accentuate her natural beauty. As she walked elegantly down the runway, Dusk felt as if the world had gone into slow motion. Well, what do you think? She asked. Dusk didn't answer, instead smiling widely. Dusk? Dazzle asked. Dusk? What? Dusk stuttered, as the world suddenly returned to normal. How do I look? Dazzle asked, a little annoyed. You look great, Dusk found himself saying. Really amazing. Oh, you're sweet, Dazzle beamed, and always such a good friend. As Dazzle smiled at him, Dusk felt a strange sensation in his stomach. You look beautiful, darling,
Orion said proudly. Of course she does, Rarity tittered. Like mother, like daughter. Oh, stop, Dazzle said humbly. Thank you for all your help, Dusk, Rarity smiled. But if I'm not mistaken, it's dinner time. We wouldn't dream of keeping you from a meal. Thank you, Miss Rarity, Dusk nodded. As Dusk departed, he cast a look back at Dazzle. She waved at him, causing the feeling in his stomach to appear again. Back home, Dusk was idly picking at his food. For some reason, he couldn't take his mind off Dazzle. Something wrong, Dusk? Twilight asked. You haven't touched your dinner. Not wrong, Dusk shook his head. Just weird. What's weird, pal? Flash asked. I was over at Dazzle's helping her family out with that big fashion show, Dusk explained. Then she came out in this fancy dress, and I don't know what happened then. I couldn't stop looking at her, and I got this strange feeling in my stomach. A warm, tingly feeling? Twilight inquired. Exactly, Dusk nodded. I think I see the problem, Twilight smiled sagely. You've got a crush on Dazzle. What? Dusk spluttered. No, I don't. Yes, you do, Starlight butted in. You love her. Sip it, Squirt, Dusk said hotly. You love her, you really, really love her, Starlight sang. Starlight, stop teasing your brother, Flash said, a wry half smile on his muzzle. Okay, Daddy, Starlight pouted. I don't blame you, kiddo, Spike told Dusk. The little lady does come from good stock after all. But Dazzle and I are friends, Dusk bemoaned. We've known each other since we were foals. Sometimes friendship grows into love, Twilight noted. Just as Pinky and Sherry Fizzy. But I don't have a clue if Dazzle feels the same way, Dusk pointed out. What if she doesn't and I come along spouting all this stuff about a crush? It'll make things weird between us and our friendship will never be the same. That may happen, Flash nodded. But it might not. You know, son, when I fell for your father, I worried about whether or not being with him was a good idea, Twilight stated. I actually told him we shouldn't even attempt the relationship. Whoa, really? Dusk gasped. What changed your mind? Your Aunt Cadence, Twilight smiled. She encouraged me to give it a try. She told me that love was about feeling, not thinking. So I found your father, we talked, and the rest is history. Maybe that worked for you, Mom, Dusk sighed, but it might not work for me. Worse, what if we do start dating and then we break up? It would ruin our friendship. True friendship is strong enough to withstand anything, Twilight smiled. Trust me, I know what I'm talking about. I don't know, Dusk sighed. You should at least talk to Dazzle about this, Flash suggested. You don't want to spend the rest of your life wondering what could have been. Flash is right, Spike nodded. Take it from a guy who's been there. You don't want to leave matters of the heart unresolved. Okay, fine, Dusk sighed. If it'll get all of you off my back, I'll go to Dazzle tomorrow. I just hope I don't mess it up. The next day at school, Dusk looked around for Dazzle. To his dismay, he found her in close proximity to a brawny, good-looking young Earth Pony Stallion. Hey, gorgeous, you doing anything tonight? The stallion snarled. Anger, like Dusk had never known, swelled up inside him. He stepped forward, intending to give the stallion a piece of his mind. Actually, yes, I am. So, sorry, Dazzle declared. Fair enough, the stallion shrugged. Till next time, hot stuff. Dusk's anger abated, but he still glared after the stallion's retreating form. At that point, Dazzle noticed. Good morning, Dusk, she smiled. Morning, Dusk smiled nervously. I hope that guy wasn't giving you any trouble.
Nothing a little fib couldn't cure, Dazzle smirked. As if I'd have anything to do with a pompous musclehead like him. Even without the dress and the makeup, Dazzle looked more beautiful than Dusk recalled her ever being. He found himself thinking that her eyes looked like perfect sapphires. So, how was the fashion show? He asked tentatively. Fantastic, Dazzle smiled. Mom got a lot of new clients afterwards. That's great, Dusk nodded. He decided to just go for it. So, I was wondering, you want to go and get a smoothie after school? Oh, you mean with the others? Dazzle asked. No, Dusk said, his nervousness reaching critical levels. I mean just you and me, the two of us, alone. Why, Dusk glow, Dazzle smiled coquettishly. Are you asking me out on a date? I know, it's a stupid idea, Dusk sighed. Forget I said any... Dazzle pressed a hoof against Dusk's lips, silencing him. I didn't say no, she chuckled. So you'll go with me? Dusk smiled. Of course, Dazzle smiled. But I have to drop something off at home first. Pick me up? Okay, Dusk said, a little louder than he intended to. Dazzle laughed at Dusk's enthusiasm. It sounded to the young prince like a set of musical notes. After school, Dusk dropped off his books at home. Sorry about that. Then dashed over to Carousel Boutique. His family looked on as he speeded off. I think I can guess how things went down today, Flash commented, sharing a knowing smile with Twilight. On Dusk's arrival at the boutique, it was Orion who answered the door. Ah, young prince, he smiled. To what do we owe the pleasure? I'm here to pick up Dazzle, Dusk explained. We're going for a smoothie. Just two of you? Orion said shrewdly. Yeah, Dusk admitted. Not unlike a date, Orion prompted. You could say that, Dusk gulped. A shrill gasp emitted from nearby, followed by Rarity dashing to the door. Did I hear you correctly? She squealed. Is Dusk going on a date with my little girl? It's not that big a deal, Mother, Dazzle sighed as she came downstairs, a cashmere scarf around her neck. You're right, Rarity agreed. It's a tremendously huge deal. Dazzle rolled her eyes. Dusk, a word please? Orion pulled Dusk over to the corner. I probably don't even need to tell you this, given your impeccable moral character, but I will anyway. You must treat my daughter the way she deserves. If not, well, prince or no prince, you will be sorry. Do I make myself clear? Perfectly clear, Dusk nodded. Easy now, Daddy, Dazzle chuckled. We all know Dusk is a true gentle colt. I know, Orion said bashfully. I just want to make sure. Have fun, you two little darlings, Rarity smiled. The two young ponies went to Sugar Cube Corner, taking their seats at a table near the back. They ordered their smoothies from Mr. Cake while they waited. They sat together nervously. So, this isn't weird for you, or anything? Dusk asked. Of course not, Dazzle smiled. Why would it be weird? Sorry, Dusk shrugged. I just don't want to mess this up. The two sat silently for a moment, during which their smoothies were brought over. Dusk, I have a confession to make, Dazzle declared. I've had a crush on you since we were little. You have? Dusk gasped, dumbfounded. I never would have guessed. I kept it to myself, Dazzle admitted. I didn't want to risk damaging our friendship. That's what I thought too, Dusk declared. Then my family gave me all this advice about following my heart and not leaving anything unresolved. So I decided to take a chance and ask you out. Well, what a happy coincidence that was, Dazzle smiled, leaning against Dusk, blushing fiercely. Dusk put a foreleg around Dazzle's shoulders. We shouldn't be worrying too much about what might happen,
Dusk declared. We should keep our minds on the now. And for now, this feels right. Hear, hear, Dazzle murmured. And even if it doesn't last, we'll always be friends, Dusk added. Of course we will, Dazzle smiled. You won't be getting rid of me that easily. At that moment, Gold chain and silver plate entered Sugar Cube Corner. Well, well, Gold smirked. What have we here? Is the prince out on a date? Get lost, you two, Dusk snarled. Yes, Dazzle nodded. This is none of your business. Why her, exactly? Silver snorted. Why bother with a commoner where you can date a more refined, influential man like me? That's none of your... Dusk started to retort, then stopped. Wait, you want me to date you? No, Silver blushed fiercely. Why would I want to date a loser like you? Even a cute one. I mean, later, loser. Silver dashed out of the door. Hey, what up, sis? Gold called as he followed after her. Well, that was weird, Dusk said awkwardly. Yes, it was, Dazzle agreed. And it's about to get weirder. Dusk's friends entered the corner. Oh no, Dusk groaned. Hey, Dusk, Crab noted. Daz? Why... Why didn't you tell us we were going for smoothies? Purple asked. We would come with. I don't think they wanted us to, Honeysuckle said sagely. Wait, are you guys... Thunder asked. Kinda, Dusk shrugged. No way, Rainbow chortled. Dusk and Dazzle, you two smooched yet? Rainbow started making kissing noises, while Thunder and Purple chuckled lightly, to the couple's embarrassment. Come on, guys, Honeysuckle frowned. Leave them alone. Horn's right, Crab agreed. It ain't our business if those two are dating or not. Thanks for the backup, Crab, Honeysuckle smiled. No problem, Crab smiled back. It may have been a trick of the light, but Dusk could have sworn Crab's face had turned a deeper red than usual. Let's grab something to go and leave them to it, Honeysuckle suggested. Sure, Thunder and Rainbow reluctantly agreed. After buying some confections from behind the counter, Dusk's friends respectfully left, Purple waving at the couple as they did. Alone at last, Dazzle smiled. Yep, Dusk smiled back. Now, where were we? We were right here. Dazzle snuggled up to Dusk. So we were, Dusk chuckled, putting his foreleg around Dazzle again. He caught the scent of raspberries emanating from her mane. Dusk couldn't imagine a more intoxicating aroma. The young lovebirds sat together for some time as the sky began to darken. They realized they had to return home for dinner. Dusk offered to walk Dazzle home, an offer she gladly accepted. As they reached Carousel Boutique, they stopped outside the front door. All in all, not a bad first date, huh? Dusk asked. True, Dazzle nodded. We'll have to see if we can make our second date even more memorable. Dazzle planted a warm kiss on Dusk's cheek. Yeah, Dusk mumbled, stroking his cheek. We will. Good night, Dazzle said huskily, fluttering her eyelashes. Night, Dusk mumbled. Once Dazzle went inside, Dusk headed for home, possessing a spring in his step like never before. Not even the knowledge that his friends and family would no doubt relentlessly grill him for the details of his first date could lower his mood. He had reached another milestone in a young stallion's life, his first mare friend. He was glad he had taken that chance, and had discovered that Dazzle shared his feelings. He couldn't be sure if their relationship would last forever, but he was definitely going to enjoy every moment of it. To be continued. Det var Young Prince. Kapitel 10. Och han har upptäckt sin första kärlek.
Och det råkar ju bara vara så att det var Rädisys dotter. Hur kan det förekomma sig? Jo, som Park sa, sådan mamma, sådan dotter. Det kommer från bra gener. Ja, säkert. Och vad han menar med det? Ja, frågan är om då att dottern var lika modefixerad som sin mamma, eller om hon var lika snygg som sin mamma. Ja, det vet man inte. Nej. Det är ju men i huvudet. Tal om annat. Nej. Nej. Jag ska inte köra någon sång här då. Nej. Men på tal om annat, vad fasen var det jag höll på med? Ja, just det. Ja. Någonting var det jag höll på med, jag kommer inte ihåg vad det var. Det gick väldigt fort. Ja, synd att vi inte har en filmkamera här som kan visa hur vi höll på med. Ja, herregud. Jag ser det. Nej, men som sagt, nu har vi hört hur det gick på deras första så kallade dejt. Och sen vill vi höra 2 stycken till här, som kanske hade en liten kärleksaffär. Det kanske blommar där med, ja. Men som sagt, det får vi ju inte veta förrän i nästa chapter. Det var ju mellan Applejacks son och Fluttershy's dotter. Det vill säga Crab och Honeysuckle. SR. Och vi vet ju vem dotter det är. Då är det ju Big Mac. Nej, det var Shirley. Nej. Så då blir det ju alltså Fluttershy med Forrest. Det hette han, va? Ja. Någonting sånt där. Och då Applejack med, vad hette han nu igen? Fast han utan. Ja. Caramel, tror jag. Ja, just det. Caramel heter han. Och ja, så vi får se om det blir någon liten kärleksaffär däremellan. Alltså om de blir tillsammans eller bara har en crush om varandra. Ja, precis. Eller vad som vi kallat här i Sverige, en flink på varandra. Ja, det har jag aldrig. Okej, ja. Det är gammal svenska faktiskt. Ja, jag har aldrig hört förut. Har du inte? Nej, jag har inte gjort det. Nej, de sa så faktiskt förr i tiden faktiskt. Så nu kan vi köra lite historia här då. Förr i tiden så kör de faktiskt där att de hade en liten flink på varann när de var alltså ett par. Men att de var inte gifta då, utan de var, som jag kan säga, kära då. Men det var att de inte kunde ha barn och det innan äktenskapet. Så sa de alltid att man hade en liten flink. Okej. Det vill säga en gemenskap med en annan så kallad sak i deras benämning. Okej, ja. Ja, men alltså på den tiden när de sa att tjejer var en flink, då hade de inte tjejer någon rättigheter. Nej. Men i alla fall, idag har vi kommit så långt så vi har det. Så de har det. History. Men nu så vill jag veta vad är klockan där. Det är dags att runda av. Ja, jag vet det. Det var därför jag tänkte säga så här. Till er alla så önskar vi från MLP Sweden. Från oss alla till er alla. Riktigt god eftermiddag. Nej. Får jag inte säga det. Från oss till er alla där ute som har lyssnat. Eller kommer att lyssna. Eller har lyssnat, kanske man kan säga. Ja, skitsamma. Från oss till er alla där ute. Ha en jättebra weekend. Eller vecka som kommer komma. Och så har vi samma tid och samma kanal. Samma tid och samma kanal. Nästa onsdag. Ha det bra, men hej Masai. I'm shot. My God. That was a pretty bad idea. Yes. Bye, different time. Adios amigos.